Ja. Du får minus ett. Men han hade problem med headsetet, vad fan, skärp dig nu. Ja, okej. Kanske är problemet. Jag tror typ bara klanka, det finns folk som är sämre för det. Du får acceptera det och hjälpa dem eller stötta istället för att hålla på och klanka. Alltså det här suger, jag hatar det här spelet. Jag har inte spelat med fan, jag tror. Det går bra. Det ska bara hålla på till. Jo, det är ju ingen skillnad, jag spelar inte sämre för det. Men dra då istället! Moget civil jävla hora! Käften är det för dig. Men kör den jävla hora, kör då! Nej. Vad fan hände? Ja, vad hände? Alltså det är Sulej spelare som är fuckad jävla idiot och det går. Och andra jävlar står bara i sina jävla kira jävla span och tror att den är någonting. Jag får inte spela på de här jävla fitterna. Vad säger du? Stora unge, vad fan tror du att du är? Nej, du är fan 14 år först. Tror du att du är någonting? Ja. Ja, eller hur? Fan är det jävla, hur lär dig spela? Käften du. Käften du. Alltså, vad säger du? Kaxiga, stora unge.